Vem på han, Dalla? Vi kan inte ligga under sådär. Brygga, Dalla! Tänk på gröten! Kom igen, Dalla! Jobba! Jobba med benen, Dalla! Vad jobbar, Dalla? Dalla, du har ben också, Dalla. Jag vet inte, jag bara ligger under och vinner idag. Du. Du. Vart har du dina ben, Dalla? Jag har fötterna, Dalla, skjut ifrån och vänt på honom. Nej, jag vänt på honom. Ja, akta mig, akta mig, Dalla. Det är bara lägga sin vikt på honom, Dalla. Precis. Det är bra, Dalla. Nu sätter du dig upp, där ja. Kom igen. Bra. Det är bra, Dalla. Ja. Lägg tyngden på, Dalla. Där. Ja, han är på. Fånga hans ben med dina ben. Du har dina ben där, du gör ingenting. Exakt. Men handsken fastnar. Det kan vara både bra och dåligt. Ja. Dada, dina ben på fan. Ser du? Där säger han nog ladda. Kom igen, Dada. Ner med hakan. Kom igen, Dada. Ta ner han, ner med han. In med fötterna. Jag tror inte det här. In med fötterna. Backen och skjut upp hästen. Kom igen. Det är jättebra att du kan det där. Okej, res på dig nu. Rätt till huvudet. Sätt. Det här är boxat där. Ja, men det är fina uppkast där. Dada, du måste... Dada, kom hit! Kom igen nu, ner! Försök hålla på fötterna. Allvar på rätt. Hur går det då? Okej, klara! Kör! Du måste! Dada, armarna tajt på kroppen! Mina! Ja! Dada, locka! Det är samma som förut, Dada! Upp! Kör hos Emilia! Håll hans arm upp åt det hållet! Kör hos Emilia! Ta ner han också. Tid!
Låt det komma nästa vid. Låt det lägga upp den. Ja. Ja, då, då. Kom igen. Glöm inte sparkarna, kring. På din högra sida lägger du dig. Lägg dig ner på högra sida.